Vi håller idag på med att sätta ut de här L-elementen då, som ska bilda formen till grunden, den man gjuter i. Vi har ju självklart innan här satt upp snören, mätt och trixat både på längden och på tvärs och sådär, för att det ska bli rätt mått på garaget. Vi gjorde så att vi vet ju måttet ungefär som det ska vara från husväggen då, så då är väl tipset att om man ska göra det här att utgå från något som är fast och mäta de parallella måtten här, de här snörena först. Om man har dem så att det är precis parallellt med huset så, och på rätt avstånd, så kan man börja och trixa med de andra snörena sen, och sen också diagonalen som är egentligen det viktigaste för att huset ska bli 90 graders vinklar ute i hörnen. För blir det inte det, då får man problem senare. Det är klart, någon millimeter hit eller dit spelar inte så stor roll. Men det får inte vara flera centimeter. Då kommer det att bli problem när man ska dit med väggar och liknande. Men i alla fall, när snören är på plats så är det väldigt enkelt att bara ställa elementen ut med snörena nästan intill så här. Så exakt det går. Det som tar lite tid är ju att förbereda, även om vi har mätt ut nivån här på makadammet ganska bra, så blir det ändå att man får dra ifrån lite eller lägga till. Och ganska mycket fram och tillbaka med de här L-stöden då. Och kratta, fylla på lite, sätta tillbaka, mäta. Här kommer det också väldigt bra till pass med en rotationslaser. För då kan du mäta i båda ändarna här. Där är det bra. Och där är det också bra. Och sen enklast är att också ta ett vanligt vattenpass och kolla så att det är någorlunda rakt här i lod. Annars blir det att man får justera lite på det hållet, alltså dra ifrån eller lägga till ena kanten. Ibland behöver man ju kapa en bit också, som här till exempel är bara en 21 cm bit, och får man ju rita streck på utsidan och så kapar man med vinkelslip med en diamantklinga för betong, går bra där. Det är ju någon form av fiberarmerad betong på utsidan. Den är ganska hård och så, men jag märkte att ändå rätt ömtålig, så lyckas man att ett L-element ramlar lite olyckligt, för de är ganska baktunga, då är det lätt att det spricker, vilket är lite tråkigt. Jag har något här som jag måste fundera på om jag kan använda eller inte. Jag tror egentligen inte att det är några stora grejer, alltså några stora problem om det är en tunn liten spricka i dem. En del går ju helt av, och då kan man använda fogskum för utomhusbruk. Det är väldigt bra att lägga på ett tunt lager där man ska foga ihop cellplast. Det sitter riktigt bra. Och så spänner man åt med en tving också. Då får man en bra fog där efter några timmar. Sen just på de här garageelementen så har vi ju någon form av platta här då, som ska hjälpa till att göra den här upphöjningen på 10 cm som det blir i garaget här. Golvet hamnar ju här på 10 cm under den här nivån, och sen låter man det vara en stund och sen fyller man på betong här så det blir 10 cm högre. Och den går också bra att kapa med en sån här diamantklinga för betong. Vi har, som ni ser, hunnit ganska långt här idag, och jag började smygstartade igår kväll, men det var så förjordat mycket knott så det går inte riktigt bra att jobba nu på kvällarna. De tränger sig in precis överallt. Vi har också satt igång med att göra själva de här stora frigolitblocken då, och isolera. Det ska vara 2 lager sådana, alltså sammanlagt 20 cm. Och det första laget lägger man ju på makadambotten här, försöker få den ganska jämn. Och så lägger man det precis i här så det kommer emot de här L-stöden då, eller L-elementen. Nästa lager blir ju
lite bredare då. Man lägger dem omlott så att det inte ska vara några skarvar som är precis över varandra, för det har en dålig effekt på isoleringen. Men i alla fall, då blir det ju, då får man lägga dem lite in på L-elementen beroende på hur kraftig eller hur bred vot man vill ha. Jag tror jag ska ha 30 cm här, så då blir det att man lägger dem nästa lager här på 30 cm ifrån insidan på L-elementen då. En annan grej också, det är ju att man fogar ihop de här L-stöden genom såna här metallbläck. Dels en sån här plats som man sätter man här nere där och bankar dit, och sen är det de här lite mer spetsiga då som man sätter uppe på kanten. Så ser de ut. De sätter man då här uppe på kanten, så någon centimeter, ja precis där fiberarmeringen slutar, mellan dem precis i mitten här, så håller det ihop. Så, sen är det viktigt att motfylla med makadam sen till ungefär 2/3 minst när man ska gjuta innan gjutningen. Ja, jag kommer fortsätta här och placera ut sista delen av formen här. Sen blir det ju att fortsätta med frigoliten och få den på plats, och sen armeringsjärnen då. Det är lite högt. En annan grej jag kommer att tänka på, det är ju att man börjar placera ut hörnen. De flesta säger att man ska placera ut dem alla innan man börjar sätta de långa sidorna. Men jag har inte riktigt gjort det, utan börjat borta i den änden och jobbat mig vidare. Men jag tänker att de måste ju dit innan man justerar de här längderna här på slutet i alla fall. De är lite otympliga så som man, även om de inte är jättetunga, så frestar det lite på ryggen och hålla på flytta dem fram och tillbaka. Kommer kännas skönt ikväll. Kanske imorgon. Det märks. Här var det lite högt och så ta bort. Bättre. Jag har varit och hämtat fina makadam här, 4/8 med den gamla baklastan. Det är lättare när man ska justera och finlira här att ha lite finare så man kan strö på. Jag var nere i en bit härifrån så med den gamla maskinen, så jag är det längsta jag någonsin varit härifrån med den. Och lite
hade lite funderingar om jag skulle åka eller inte, men det innebär att komma ut på lite större vägar. Men jag passerade dem ganska snabbt, så att det gick bra. Smidigare än att hämta det på en bilkärra och behöva hålla på och lasta med skiffel och grejer. Nu tog jag bara en skopa. I uppförsbackarna på hemvägen så höll den sig runt 100 grader i vattentemperaturen i motorn. Nästan lite över ibland när jag drog på ordentligt, men sen släpper man efter lite så sjunker det. Så det verkar som att kylningen är ganska okej ändå på den. Det var problem när jag fick den, för det var läckage i topplockspackningen, vilket gör att den kokade ganska lätt, men det är åtgärdat. Ja, då ska vi kapa till en bit för det här mellanrummet. Tumstock 9,4. Man har alltid grejerna utspridda här när man håller på med sånt här. Jag försöker ta tag i en såg där. Ha den här för att rita ett rakt streck. Jag vet vad jag ska kapa nu. Sen funkar det ganska bra att ta bara en rak sån här träbit som man vet är hyfsat rak. Jag lägger den in till strecket här, eller precis på strecket, och så kapar man mot, alltså man har klingan, man bara touchar den så man får en rak linje här. Då går det smidigt. Klämmer dit den med en tving här på ena kanten, bara enkelt. Man håller den lite här i andra kanten. Så där, nu kommer det låta en del. Vettigt att använda sådana här skyddsglasögon. Det är ganska dammigt. Vi tar och kapar den här andra plattan. Som sagt, de är lite ömtåliga de här, så försiktigt. Inte faller ner för hårt. Ett par gamla skyddsglasögon som jag köpte när jag pluggade kemi på universitet. Så man inte får stänk av olika roliga saker i ögonen. Men de funkar jättebra här också. Också här spänner jag fast en träbit som jag kan följa. Usch. Jag skulle kanske ha något form av munskydd också. Dammskydd. Ja, då ska vi kapa den här frigoliten med.
får vi limma fast med lite fogskum. Men det är den biten vi ska ha. Det gäller att hålla i båda här nu, så de inte faller till backen. Så. Är det någon som har tips som tittar på det här om förbättringspotentialer, så får ni gärna kommentera. Första gången jag gör det här på egen hand. Bara justera om det blir lite snett, annars blir det inte bra när man lägger det emot ett annat element så. Rackarns vad högt den kom. Annars verkar den passa. Det var mycket bättre där. Jag är nöjd där. Nu tar jag lite paus. Jag är precis på sluttampen här nu av att få dit hela formen här runt om med L-element. Sent på kvällen. Men det är väl att det varit så fint väder, så det är inte så mycket knott som tur är. Jättefin sommarkväll. Helt molnfritt. Så jag tänkte försöka få klart här nu. Det är en del här jag måste såga till, och sen har jag en tillsågad del jag ska ha bit där. Sen så är det faktiskt klart runt om i princip. Jag ska bara sätta dit lite såna här metallbläck och så som låser fast elementen mot varandra. Sen blir det att fortsätta någon annan dag med cellplasten här som isolering. Jag återkommer. Hej så länge.